33 vormen S lika med S är lika med V multiplicerat med T. Ni känner igen den kanske. Det kommer från hastighet är lika med, eller V är lika med, sträckan delat på tiden. Det kommer därifrån. Beskriv sambandet mellan sträcka, hastighet och tid. Lös upp T, behöver T. Så, och nu då, så har vi S är lika med V multiplicerat med T. T vill jag inte ha, vill jag ha ensam. Vi ska lösa ut T. Så V vill jag inte ha. Så vad jag kan göra, det vidare är ju både led med V. Alltså hastigheten, så att den här blir 1. Så har jag T lika med S, det vidare med V. Eller T är lika med. Ni vill göra det på det här sättet. Bägge två är rätta. B. Beräkna tiden om S är lika med 630, så tiden är lika med S. Det är där med hastigheten, S är 630 km och V är 100 km i timme, 180. Vad blir det då? Min räknare. 630 dividerat med 180. 3,5. Va? 600. Ja, 3,5 timmar. Så åker du 180 km i timmen, så är du framme 3,5 timmar om du åker 630 km. Som är, jag tror inte att det är tillåtet i Sverige. Max är 120 i Sverige. Men naturligtvis några som gör det, det är olagligt. Det måste jag förstå.